Vill du jobba med framtidens produkter redan idag? Nu har du möjlighet att söka till provtekniker på distans. En 2-terminers YH-utbildning som du läser kostnadsfritt där du bor. Styr över din egen tid och utbilda dig för framtida möjligheter i en spännande bransch. Som provtekniker jobbar du inom ett relativt nischat område, men med en möjlig framtid inom många företag. Utbildningen ger förståelse av el, hydraulik, maskinteknik samt provning av maskiner. Utbildningen är unik eftersom den fokuserar på prototypprovning på teknikernivå. När du läser på distans kan du ta del av föreläsningarna när du vill, eftersom de är inspelade. Men självklart finns lärarna tillgängliga för stöd när du behöver det. De praktiska momenten får du ta del av vid fysiska träffar hos oss på ITH i Örnsköldsvik. Utbildningen är på heltid, varav 60% är studier och 40% är praktik ute hos företagen. Praktiken är även kallad LIA, lärande i arbete. Och sen avslutar vi utbildningen med 4 veckors examensarbete. Och givetvis är utbildningen CSN-berättigad. Som provtekniker jobbar du ofta nära ingenjörer, men även kunder. Produkterna blir allt mer avancerade som de är idag, så provningen blir allt mer viktig. Några exempel på företag som har provning inom maskinteknik är Volvo, Scania, Stiga, Husqvarna och Saab. Provningen är grunden för god kvalitet på produkter. Allt du kommer i kontakt med, material, produkter, fordon, är provat av någon. Dessa produkter, de testar man materialet, funktionen, att de tål miljön och livslängd. Vi på BAE Systems Hägglunds utvecklar produkter med den senaste tekniken. Provning är en väldigt viktig del för att säkerställa funktion och kvalitet. Och det kan innebära vibrationsprov, bränsleförbrukning, miljöpåverkan eller köldprov. Som provtekniker har du stor möjlighet att få resa runt hela världen då stor del av våra kunder är internationella. Vill du veta mer och hur du gör för att söka? Gå in på ith.se. Vi välkomnar alla att söka oavsett bakgrund och vi gör alltid en individuell bedömning. Välkommen till en spännande utbildning på ITH.